Jamen, enkelt. Så är det. Och vill ni veta mera så finns förbundsfolk och övriga sakkunniga på plats som vill ställa frågor. Malmö arrangerar VM 2016 för övrigt. The World Championships will be held here in Malmö in the year 2016. På bana 2 alltså Vedum Vallby. 1-0 ledning mot rödklädda Heds IF. Kanske på väg mot ytterligare en 3-poängare. Vi ska se då. Och på bana nummer 1, rook number 1, we now see in black from Belgium, Pamela Jensen. Bana nummer 4, grönklädda Engelberg från Schweiz. Möter Löftadalen, halländarna ifrån Frillesås. Vedum och jajamän på banan med 2 tar ytterligare en 3-poängare. 3 poäng, 3 points go to Vedum Vallby, som unbeaten so far. Vedum Vallby. Och besegrar Vedum Vallby. Number 1, equal standing, Jagershoek from the Netherlands. The White Jorgensen side. Competing team from Belgium in black, Pamela Jensen. På bana 3 har vi Unnaryd, mörkblå i en 1-0 ledning mot de gröna Eibergen ifrån Holland. Och är väl kanske på väg att vinna även det här andra draget och då tar med sig en 3 poäng. Där kommer det.